Och det är hur kul som helst att alla kommer. Det är typ skönt. Vi ska ju vara här imorgon också. Så att vi får se hur det här går. Men det är så kul att ha alla här. Okej, så jag har suttit och mött folk i CS. Det har gått fett bra. Jag har typ vunnit alla matcher förutom en. Så att jag är bäst. Samtidigt som vi är här och har mitt eget och allting. Så står vi och gör en live. Och så! Emma kommer är bäst. Ja, kul alltså. Man blir glad när folk så skriker och energi. Det är fett nice. Man blir deppad alltså. Man blir glad. Oj, hej, hej. Skriv i kommentarsfältet hashtag korv med bröd. Okej, sjukaste grejen. Vi stod här och pratade bara, så kom det bara, men för de var galet att vara 2 meter lång, det måste vara helt galet. Och så sitter du och säger att du är 2 meter. Kolla här, han måste ställa sig upp när jag står. Så ser du lite det! Hur lång är du alltså? Jag är 167 cm, men jag är inte jätte... Jag får bara visa när Konrad små bredvid. Konrad är jättelång, men bredvid honom så ser han inte jättelång. Jag är fett liten bredvid dig också. Jag är 1,90. Hej, subscribe på Emma och Konrad, de är bäst. I hage! Nu är vi klara, och det var helt fantastiskt. Så sjukt mycket folk, alltså. Jag tror vi sprängde hela grejen. Nu finns det en så här mycket folk i Kungsbacken. Jag tror vi förde hit alla människor som fanns, och det är det som är så jävla... Alltså, det kom typ 3000 pers, alltså. Att du var tvungen att avbryta mitt i. Men du bara gick igenom varenda. Aldrig, människa. Men det är det som krävs. Tänk såhär, varenda person som kommer då. Varenda person kom för en anledning och får träffa oss. Och det är det, vi måste leverera. Det är därför vi gör det här. Varenda person räknas. Så tack till alla som kom och tack till alla som tittar faktiskt. Ja, extremt stort tack. Det var helt fantastiskt. Det var en tubgång skulle jag säga. Alla tubgång jag har varit på. Det här var liksom det slutpriset. Det var så jäkla bra. Det var bättre än alla tubgång jag har varit på. Ja. Alltså nu säger vi inte såhär bara för nej, att nej, bara, nej, vi gör inte. Vi är bättre än tubkon. Men bro, vi är bättre än tubkon, okej? Okay? No joke. Alltså kan gick ju utanför köpcentret. Det var ju helt galet. Det är galet. Ja. Fuck alltså. Men nu är det dags att fira. Yes. På Hard Rock Café. Nu är det Hard Rock Café. Let's go. Alltså jag måste bara röra på den här. Jag vill att jag gör det. Spring, det är en vaktarhörn. Kolla snabbt. Åh, en vaktarhörn. Nu är vi äntligen hemma. Alltså kolla här. En säng. Det är så skönt. Hur kul som helst att träffa er. Don't get me wrong. Men... det är hur skönt som helst att komma tillbaka till hotellet också. Det har varit så långt. 3 timmar stod ni i kö och väntade. Och det var så mycket folk överallt. Det var så kul att träffa allihopa. Och titta vad jag har fått en slik! Där. Men va? Jag har inte visat den här telefonen. Va? Har du fått ett paket? Ja, jag har fått ett paket. Okej, så det kom fram vi fick ju jättemycket godis. Tack så jättemycket för allt godis och lappar. Det här fina paketet fick jag från en tjej som heter Louise. Och... jag sa att jag skulle öppna det på bloggen. Jag har ingen aning vad det är i. Om hon har använt sig som paket. Jag har ingen aning. Åh, vad gulligt. Vad har hon gjort i skolan? Det var jättefint. Nej, vad söt. Alltså, jag älskar allting. Allting slimigt. Kolla. Alltså, jag kan göra en video bara när jag håller på med sånt här. Alltså, jag skojar inte. Konrad tycker inte vi ska göra det. Han tycker det är tråkigt. Nej, jag tycker vi kan göra... om det är någon nytt slime som ingen har gjort, typ. Så, ja. Men jag är sån som sitter och kollar på såna här slime-videos. Ah, nu kommer Vlad. Ursäkta. Jag glömde din kamera. Är det min kamera? Oh, no, no! Nej! Jag blev utlåst. Alltså, shit. Vlad snodde mitt rum. Ja. No, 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 no! Ah! Okej. Okay. Vlad Reiser, jag säger bara, jag ska... Oj. Vårdnadsspråk, mannen. Det är bara så att kolla på oss. Hallå, kan du öppna den? Vad är det här? Det är ju diskriminering! Kom igen, kom igen. Du blev utkastad härifrån så det är inte mitt fel, okej? Okej, så här får man inte vara. Kolla, där inne bor jag. Men du har inget handtag? Nej, kolla, det finns inget. Vi håller på att utforska det taket. Det kan vara livsfarligt. Gå här, ser ni. Vi kan åka igenom det här golvet any day. En dam som vinkade, Vlad! Oh my god, alltså! Okej, okay, vi klappar på så springer vi. Åh, oh, vi knackar på ett fönster. Det roliga är, det var en dam som vinkade mig. Va? Ja, hon rakt över här. Vi ska ju duscha med dig, eller? Vad säger du?
Alltså ifall det är okej för dig, alltså. Vill ni duscha tillsammans, menar ni? Ja. Själva utan mig? Nej, men du bara känner dig utanför, jag menar. Du kan ju få kolla på, eller? Vad snällt. Ni är så konstiga. Det här tar bra vän. Välkomna in till my crib. Välkomna in, ni behöver inte... Nej, du har porrsoffa! Titta, det är typ så. Det är så Titanic-soffan som du kan ligga och posa naken i. Jag vet, det är såhär, paint me like your French ladies. Bam. I'm painting. Nej, men jag är ganska bra på att måla. Ska jag måla något? Okej. Jag har lite förväntningar. Det skulle kunna såhär, ifall jag ändå sketchar bra. Det känns som att det finns en möjlighet för det. Förstår ni bra jag är? Pennan gick sönder. Jag dör! Okej. Okay. Ska bli väldigt kul att se det här. Nej, ska jag. Men... Okej, okay, nu ska han visa. Okay. Turvis får vi se. Är ni redo? The masterpiece, liksom. Okej. Okay. Tittarna tycker liksom. Nej, min första tycker! Jag dör! 3, 2, 1. Eller vadå, tycker inte du är bra? Alltså det är ju... Var ärlig bara, kom igen. Väldigt... Men var helt ärlig. Naket. Nej, men är det bra alltså? Ja, är det nej. Bra? Det är inte bra. Nej. Okej, vänta, vi gör så här då. Kolla, vi gör klickmagi. Nu då! Fortfarande dåligt eller? Fan! Jag försökte verkligen. Okej, okay, alltså det var... Det var bra eller? Jättefint. Det borde typ sälja där. Jag skulle få massa pengar på det här på eBay. Vi får se vad kommer att se. Vad är det här? Men det var ännu bättre innan. Och allt det här, jag bara, fan, här är vi bra på sketcher alltså. 100% så här. Nej, men det är ju likt. Alltså jag känner igen mig själv. Ja, man ser att snappen är väldigt liten. Ja, men precis. Så här kan jag ligga en vardag liksom och bara... Kom och ta mig. Alltså jag vet att de har gjort collabs och grejer innan, men nu börjar jag undra lite vad det är för grejer. Jag är lite svårt för att få ihop kropp eller linjerna. Det är väl väldigt... konst. Det är konst. Ah. Det är konst. Det är konst. Det är konstigt. Ja. Känns det bra? Alltså jag är väldigt splittrad som människa. Jag är väldigt glad också för att han har liksom porträtterat mig så djupt och fint och... Jättefint. Det påminner mig om min mormor när jag var 2. Gud, ja. Okej, så nu är vi i alla fall på Hard Rock. Vi ska fira första dagen. Vi har bokat det på klockan 8. Och de har inte hittat det? Nej, men vi måste fråga Johan. Exakt, pressad. Säg att det är gott. Säg att det är gott, bland! Fuck me, säg det då! Here is your jumbo combo. Är det gott, bland? Är det gott? Först kött du. Ja, alltså jag har fått så här barbecue ribs. Alltså ser ni hur gott det här ser ut? Är det gott då? Har ni sett min nachostallrik? Alltså det här är världens största nachostallrik. Alltså wow. Alltså Vlad, har du lite mat? Jag tror inte det här räcker. Alltså du vet, jag måste ju bygga de här musklerna. Det är det handlar om. Den är väl okej? Dra upp den där, där har vi den. Oh wow! You're going to work! Kill it, kill it. Okej, vi är tillbaka på rummet just nu och ska spela spel. Mario Kart. Mario Kart, precis. Ja, Nintendo. Switch baby. Och jag tänkte på att Konrad har snackat så jävla mycket skit nu och bara Vlad, jag är fucking pro Nintendo. Jag har faktiskt varit lite drama i våra messenger. Jag har faktiskt hetsat lite. Nu är det upp till bevis, Konrad. Jag kommer bajsa snett på dem. Inga problem. Jag tänker inte vara snäll mot dig bara för att det är din kanal vi filmar för just nu. Alltså det finns inte att jag förlorar det här. Fan vad nice, tack med Tender, jag vill ha Nintendo okay. Switch. Alltså om du förlorar, Nintendo. Om du förlorar, så ska alla dislika den här videon. Okej, okay. Ja, vi kör. Till du såhär, bli inte ledsen när du ser så här, hälften dislikes. Det är halva Emma, halva Connor, så det är bara för Connor som dislikes som kommer. Okej, okay, vad bra, det är bara för Connor här. Bara mot mig. Okej, men då får ni likea för mig, okej? Okay? Alltså, nu är det lite problem här. Är det här gjort eller? Vadå för något? Nu är det så här, kontrollerna funkar inte. Han börjar bli lite rädd. Han har stängt av en av kontrollerna. Ja, jag kan känna upp den om man har hälften dislikes på videon. Don't get cocky now, bitch!
Men du var van att spela på någon av konsolerna, eller hur? Wii? Du vet inte ens vilken konsol du spelar på, det ser du. Jag vet inte vad jag ska tro om det här. Jag tänker att jag skulle inte betta på... Jag kanske skulle betta på... Men, ska jag inte så du tror inte på din egen pojk? Nej, men du visste ju inte ens vad konsolen hette när du spelade. Alltså... Det viktigaste om man ska vinna game, det är att man måste sänka sig motståndare. Han har redan dragit härifrån, men jag har redan vunnit det här grejen. Jag har lämnat fel håll allihopa. Börjar bra. Vilka gubbar väljer du nu då? Jag är Baby Mario, tror jag. Jag är Link. Okej. Okay. Vad är gasvan på då? Den. Och vad skjuter jag? Tror du kör på den. Ja. Fan vad det går bra för Malmö alltså, han ligger tvåa redan. Helt en dislike bro, helt en dislike. Ja, jag känner dislikes alltså, det här är inte bra. Fan vad jag inte kommer ikapp känns det som. Nej, vad fan det är. Du kommer i en torped alltså. Nej! Jag kom tvåa, Konrad kom åtta. Pro-spelare. Oj, fan alltså. Det är lugnt, det är inte över. Jag var i tre runder. Jag låg femma hur länge som helst alltså. Alltså, jag vågar inte titta. Nej. Jag är jätteorolig. Kom då, du steppar upp. Förut låg du åtta. Nu låg du nio. Du steppar verkligen upp. Så det är bra att du inte ger upp i alla fall. Alltså, jag är ju sån vinnarskalle, det är det som är jobbigt. Och sen så får jag stryk. Jag hatar, alltså du vet såhär, Vlad, han är så här sjukt jobbig. För han retas tillbaka, så det är fuck. Jag är 11 nu, Malin. Ja. Stackars. Det här är inte okej, alltså. Det här är inte okej. Först blev jag nerbajsad i FIFA av han som var sexa i Sverige. Jag bara, du ska få... Ja. Men han är ju bäst i Sverige. Jo, men jag är ändå kaxig. Följ gärna Konrad och Emma på YouTube.